está. Vilka följande funktioner skär i axeln i 0 och 2? Ska vi titta på A först. Det betyder att det x är lika med 0. Det är den som betyder det. Så om i A, vi har i är lika med 2 på till 0. Då har vi i är lika med 1. Så 0 och 1 istället. Okej. Okay. B. I är lika med 0 plus 2. Så har vi i är lika med 2. Så har vi 0 och 2. Så B är en av dem. Så C. Så har vi i är lika med 0. Nej. 2. Multiplicerar 0,7. Upphöj till 0. Och det här blir 1. Så har vi i är lika med 2. Så har vi 0 och 2 där också. Och sen har vi d där. I är lika med 0 upphöj till 2. Minus 0 plus 2. Så har vi i är lika med 2. Så har vi också 0 och 2. Så det går förutom a. Det går alla förutom a.